Hej och välkommen till kanalen. Nu är det sommar och fint och vackert ute och jag är på väg till Andreas utanför Övik. Han håller ju på att bygga en miniskotare som jag lovade i ett föregående avsnitt att vi kanske skulle ha en uppföljning på. Och nu är det dags för en uppföljning. Det händer ju rätt så mycket kring Andreas. Han håller ju på med många saker. Och tänkte vi skulle följa han lite tag framöver faktiskt och se vad han hittar på. Det tycker jag verkar intressant. Sen får vi se hur intresset är naturligtvis. Men är det många som gillar och tycker om och skriver och kommenterar så är det klart att vi åker upp fler gånger till Andreas och följer hans olika projekt som han håller på med. Men ja, nog om det. Nu åker vi till Andreas och så tittar vi vad han har för sig. Tack för att ni prenumererar förresten, för det gör det väl. Och gör du inte det så tycker jag att du ska göra det, för det här blir kul. Jag kommer fram till Andreas här, ska vi se vad han håller på med. Det ser ut som han står här. Tjena! Tjena Andreas! Du är här nu igen? Jajamän, jag ville se skogsmaskin. Ja, då har du kommit rätt. Ja. Det är lite varmare än sist du var här. Ja, det är det. Det är väl drygt 20 nu och det var väl minus 15 sist. Ja, det var riktigt kallt om händerna. Och det var myggen nu istället. Ja, vi får hoppas att inte de är allt fel att åka idag. Nej, man får hålla sig lite i rörelse. Det ska vara lite action. Ja, exakt. Ja, nej, men vi tänkte väl att kolla lite på den här. Skapelsen. Ja, som är under utveckling. Ständig utveckling. Ja. Och så ska vi väl fara och ta några träd i skogen så att det blir lite live. Ja, och exakt. inte bara massa skitsnack. Nej, precis. Nej, men ska vi börja med det gottaste och åka ner och kolla? Eller köra? Vi drar till skogen innan myggen blir för jobbig. Ja, men vi gör det. Det blir toppen.
Ja, du säger det där brummar ju. Ja, det var ju smidigt det där då. Ja, men för att vara ett hembygge så Ja, tycker jag väl det snurrar på lite. Men... ja. Det tar ju undan lite grann. Ja, det går ju fortare med en stegmatare i alla fall. Ja, precis. Ja. Så att, men kvisten är ju så mjuk nu på sommaren så det man får ju ta om några gånger. Ja. Men på vintern då går det betydligt bättre när man slår av kvisten. För nu är det ju som, det är ju, mycket blir ju som gummisnodd när det kom till grönkvisten. Ja, exakt. Ja, ja, det förstår jag. Sen har jag bara provkört den här klippen i 30-40 minuter innan. Så Ja. man har inte riktigt vant sig hur man ska ta den exakt som heller. Hantera han. Ja, Men det var en kranmanklipp eller? ja, det är ju Kranmans Eldom. Ja. Men det är ju en Nissela 155E. Okej. Så att han ska ju ta upp till 15 centimeter. Så att nej, jag har problem med lyfthöjd. Ja. Klippen byggs så mycket. Så att det är lite trixigt att få in stammen. Okej. Kör man med manuell fäll och vinscha in eller så, då bygger gripen mycket mindre. Så då är det mycket lättare att dra in träden. Ja, just det. Ja. Så att det är lite trixigt, men det går ju. Ja. Det går ju i alla fall. Det blir lite spill. Körde någon flistugg på det här eller? Nej. Återgå till... Det får bli näring. Ja. Det får bli näring. Så att normalt sett så kör jag ju inte på sommaren. Nej. Jag brukar hugga på vintern och göra lite ved. Man slipper myggen också då. Ja, framförallt. Jo, nu är det ju ganska lugnt, men de är ganska många ändå. Ja. Så att jag tror vi flyttar oss till mera myggfritt område och gå igenom maskineriet. Hej där! Jag har väl inte glömt bort att jag visade en Vevor inspektionskamera för en stund sedan. Jag lånade faktiskt ut min kamera till Andreas och här kan ni ju lyssna på vad han tycker om den. Vilken kamera jag fick lånas. Du måste köpa en sån här, ja. Den här kvaliteten kan man ju inte klaga på. Kommer ju spara massor av tid det här. Det finns ju en länk i beskrivningen där ni hittar den. Och även en rabattkod. Så in och kolla på den. Nu fortsätter filmen. Det började ju det här bygget, det var för jag ville veta om det gick att få den att fungera med lite motoreffekt. Mm. Så jag började med 15 hästar. Ja. Gräsklipparmotor som satt bakom själva ramen här då. Det gick vi igenom lite i. Ja, förra gången. Ja. Då satt ju det motorpaketet här då med ett kranstöd. Och så hade jag en 6-hjuling före. Ja. Med Avesta 4.2 då. Vagn. Och området på andra sidan här, det som är bakom den här äldre tallskogen. Jajamän. Det körde jag igenom med den när jag höll på att utveckla den. Så att det funkade bra. Ja, sen har det blivit då när det här motorpaketet försvann, kinestraktorn då hamnade i bild då var det ju som ett snitsigare kranstöd där. Det här kan man ju vika ut. Ja. Så normalt sett är det ju så här då. Men råkar man ta en stock bakom och liksom det styper det, så då viker in. Ja, exakt. Ja. Och då kan man komma åt med gripen och bara vika ut det. Ja. Nu när man provar klippen då blir det nästan som en hylla man kan lägga ifrån sig. Ja, just det. Så att allting är ju egenkonstruerat och tänkt och klurat och funderat. Och... Det är inte mycket kvar från första början om man säger som så. Alltså själva grundramen är ifrån första. Hela chassi med pelare, med rullar är helt från första början. Ja. Sen hade jag en enklare lösning med bara 2 rör och ett öre och sen cylindern som kunde vrida liksom en viss bit. Sen drog man den till centrum, sen kunde man liksom med lite fart, då fick man att gå över centrum, då kunde han gå ut åt andra hållet. Ja, precis. Ja. Så då kunde man ändå köra ifrån båda håll. Men då uppdaterade jag med
med ett bättre vridhus då, så den skulle bli starkare, så man skulle kunna lägga olika sortimentshögar och Ja, just det. Ja. lite såna där grejer. Kvistknivarna de första, de höll ju inte för de var mycket smalare, men de ville ju inte vara med. Nej. Underkniven från början, den var ju kort, men då var det så ofta att man råkade få stammen och ramla in så här emellan. Jaha, okej. Och då var det så besvärligt att träffa. Och så det är lite såna där små justeringar. Ja, eftersom. Ja. Laborera lite med tryckbegränsningsventiler till kvistknivar och klämtryck. För att göra om med så lite motoreffekt som möjligt så har jag kopplat dem på ett eget sätt och göra som man brukar koppla dem. Ja. Jag lurar bort lite effektåtgång där. Lura systemet lite. Ja, sen hela sågenheten den är ju helt egengjord. Ja. Allt är egengjort förutom hydral. Alltså sågmotorn. Jag har ju en integrerad tank med skydd och nivåmätare. Sen har jag nu bara en enkel kran för att stänga och här på smörjningen till kedjan. Ja, precis. Här har jag en önskemål på en on-off-ventil så att varje gång man tar på sågen så då öppnar den. Ja, exakt. Ja. Så att, men allting är ju fixat och byggt. Förutom kopplingen som är från en motorsåg. Mm. Den är som ihopsvetsad då bara i bitar. Ja. Ja, det funkar väl bra. Ja, nu funkar det helt okej. Och då har jag en 6.2-ventil som gör, jag har ju dubbla pumpar på traktorn eller på kraftuttaget. Ja. Och när jag tar på sågknappen då slår den 6.2 så att båda pumparna går till sågen. Jaha, okej. Så jag kör dubbla oljemängden till sågen mot vad jag gör till matarvalser och sånt. Ja, okej. Den kräver lite mer då, eller? Nej, det är för att få upp hastigheten. Jaha, okej. Framförallt, och ju fortare det går desto längre tid tar det tills det tar stopp. Ja. Sen har jag en inbyggd mekanisk diametermätning. Så att de med bara en justerskruv. Ja. Som jag matar in en stock då. Och så säger vi att han är så här hög, då säger vi 15 cm. Och så vill jag att jag ska ha en övergång mellan 15 och grövre eller 15 och klenare. Då stänger jag kniven och så justerar jag höjden tills han ligger precis an. Mm. Då vet jag ju det att om det blir mellanrum då är han för klen. Okej, ja. Och så samma kan man säga med ögonen. Ligger någon rush, då ligger han ju an. Ja. Men ligger han still, då är han ju fri från stammen. Ja, precis. Ja. Det är väl ungefär så som det här spektakel eller vad man ska kalla har kommit till. Ja. Det funkar ju bra. Och nu har jag väl monterat den rent för att kunna visa den och troligtvis en sista gång, för nu kommer rondellen och åka in och så kommer det hända något spännande till nästa gång. Ja, precis. Ja, Han kommer att synas, för då kommer han inte se ut riktigt sådär. Det är ju så. Jag hade ju tänkt att vi skulle vara med på den resan. Ja, titta lite. ni är då välkommen och följa med på galenskaperna. Ja, exakt. Ja, men det blir roligt för att det är mycket kvar att titta på. Så att ja, det är själva hydraulsystemet till vagn och det är ju helt egengjort. Det sitter ju 2 19,5 kubikspumpar. Nu har jag ju inte motoreffekt för de nyttjarna, men 128 minutliter om jag varvar max vad pumparna får varva då. Ja. Men jag tar ju ut långt mycket mindre än det. Jag gör det. Jag har ju på ena pumpen om jag kör bara med skogsvagn. Då har jag en flödesdelare. Så då kör jag en viss mängd av oljan till grip och utskjut. Och resten till övriga kran. Ja. Och sen andra pumpen då, han går egentligen bara i tomme när man kör bara som skogsvagn. Ja. Men nu när jag kör aggregatet
då använder jag vissa funktioner på den pumpen. Så teoretiskt så kan jag ju köra kran samtidigt som jag kör aggregatet. Ja. Men jag skulle ju inte ha motoreffekt till 25 hästar räcker ju inte hur långt som helst i världen. Nej, så är det. Sen har jag ju då så att skulle jag vilja nu så skulle jag kunna V-klyven av V-kapen och det där jag har det är ju hydrauliskt. Ja. Jag driver det med gamla motorn till Avesta-vagn, driver jag i V-klyven. Men jag kan koppla på den här slangen, det är egentligen mellananslutningen här, det är pump 2. Ja. Så när jag inte har aggregatet på, då har jag bara som en sling mellan tryck och tank. Ja, precis. Så att det bara pumpar i tom. Men då kan jag koppla in V-klyven här. Då går den jättefort. Ja, då händer det grejer. Så att då skulle jag kunna driva V-klyven medan jag lastar ett V-bord samtidigt. Ja. Eller andra saker. Ja, lite allt möjligt. Ja. Men det har ju lite spakar också. Ja, jag ska försöka visa hur det fungerar. Det här är egentligen bara 2-spaks kranpaket för att köra huvudfunktionerna på kran. Utskjut och grip. Och det är ju precis som det är på de flesta skogsvagnar. Det är ju ingen skillnad. Kan du köra en skogsmaskin kan du köra de här spakarna. Ja. Sen är det stödben. Ja. Och här har du för att köra drivning framåt och bakåt, och framåt är det hållläge. Ja, precis. Ja. Och det här är för rullarna. Drivrullarna på vagn upp och ner. Ja, just det. Och när jag kör nu med aggregatet, då kör jag den här spaken för kvistknivarna. Så då kan jag sitta och köra och öppna och stänga dem. Medan jag matar om det är en krok eller andra grejer. Ja, precis. Ja. Och så de här fint snidda, ergonomiska. Det är ju för matningen det här. Ja. Så då man lägger ner handen och så drar man så där. Då kör man ihop klämmen på rullarna. Och så sen matar man framåt och så matar man bakåt. Ja. Och då håller man den där så där. Och så håller man den där så där. Och så matar man. Och skulle man vilja backa då är det bara byta. Och då? Ja, då går det stammen fram och tillbaka. Ja. Sen sågen då är det manuell matning av svärdet in och ut. Ja, precis. Ja. Och så har jag en sågknapp här. Ja, och starta. Så då lägger jag egentligen bara handen och så lägger jag lillfingret på knappen och drar. Så då sågar den. Ja. Och sen styr jag ifrån och då går svärdet upp igen. Och det här är för tilten av bordet. Ja, okay. Och så det här är för att rotera bordet. Ja. Ja, då har du ju koll på knapparna. Ja, och sen för enkelheten när jag håller på att justera allt så har jag tryckmätare på både på filter och på alla tryck och grejer. Så jag ska veta och kunna hålla efter och justera om jag håller på att experimentera med något. Då ska jag inte behöva koppla in utan då ska jag ha dem direkt på plats. Ja, precis. Men då får du, vart justerar du trycket då någonstans? Då är det... Ja, det är ju, här har du en på det där paketet. Här är en på det paketet. Och så sitter en där på det paketet. Och så har jag några stycken där bak och jag kan laborera med. Ja. Förändra olika tryck då. Finjusteringar. Ja. Ungefär så. Sen har vi ju tagit fram egna hållare för de här teledoserna. Det fanns ju ingen vettig hållare. Sen kompis åt mig skrev ut med 3D-skrivaren. Jag gjorde så fint jag fick in firmanamn i ja, men annars då låg ju de här och slängde runt hytten. Ja, exakt. Ja, det där var ju väldigt proffsigt. Ja, det har varit fint. Så att det är väl ungefär det. Sen ramstyrningen kör jag på en vanlig yttre hydraulikspak. Ja. Så det är inga konstigheter. För att vara så pass, om man säger långt ekipagen då, så är jag rätt smidig.
kommer det gå smyga igenom trånga. Ja, som han är nu så är han är ju smidigare än fyrhjuling och vagn. Det funkar riktigt bra för på den här nya vagnen nu. Då är dragstången lite längre. Ja. Så att jag kan vika ihop ganska mycket innan det styper någonting. Så jag blir fruktansvärt vig. Ja. Visa hur liten vänradie det är. Ja. Ja, det är jäkligt smidigt. Ja visst, han vart ju betydligt starkare med den nya vagnen. Ja. Det är mindre drivmotorer på den här än på gamla. Alltså. Men däcken är lite större så det rullar lättare på backen. Ja. Sen att vagn orkar driva hela ekipaget om det är hyfsat platt. Så att nej, jag hade ju sån tur att Avesta-vagnen de ville sponsra med den här nya vagnen. Ja. Det är deras prototypvagn till Taigan som de tog fram nu innan Elmia. Okej. Som var förra våren. Ja. Så då erbjöd de den här för att kunna hålla på med mina galenskaper till projekt då. Ja, men precis. Ja, men det är inte så dumt att få lite hjälp i byggandet. Nej, det är ju rätt kostsamt då att hålla på, så att får man en litet bidrag här och där så underlättar det ju. Ja, exakt. Sen passar ju den här riktigt bra till den här traktorn. Ja. Jag har väl bara hunnit kört något klassen V hemmen. Men man får ju med sig betydligt mer än på den gamla. Ja. Sen är ju mycket kraftigare byggd hela vagnen nu. Det är ju vad är det? Är den byggd för 4 ton istället för 1,8 ton. Ja, just det. Så nu gjorde jag ju bara en enkel kranfot för att jag skulle kunna nyttja den gamla kran tills vidare. Tills jag hittar på någon. Planen är att du ska skaffa en lite större eller lite... Ja, det blir större kran. Ja. Jag har redan ritning i datorn på den, men jag har inte hunnit bygga den än. Men det blir en längre och lite starkare kran. Och du bygger den själv då? Ja. Bygger man själv då får man som man vill ha den. Ja, så är det. Här har du en slogan. Ja, helt klart. Ja, men du Andreas, innan vi avslutar det här så kanske vi ska vi titta lite på den blivande hytten också, eller? Ja, men det är väl lika bra. De får en sneak peek i alla fall så att de har hur grundidén ser ut. Ja, men det blir kul. Den går vi att titta på. Vi gör det. Ja, ska vi titta på bygget? Det tycker jag. Ja, här står den. Ja, jag har ju städat fram den nu i alla fall. Och rengjort. Det hade blivit som ett litet förråd. Så, men nu är han framme i alla fall. Ja, perfekt. Och folkvagnsmotor var det? Ja, 1,9 D från en Skoda pickup eller Caddy pickup. Ja. Jag valde en motor som man vet att det ska gå att hitta grejer åt till vettiga pengar. Ja, precis. Ja, men det är väl bra. Och så just att de har funnits med turbosar och grejer också ifall man känner att man vill ha ännu mer effekt, så finns det saker som passar utan att man ska behöva lägga ner massa tid på att bygga det som andra redan har konstruerat som fungerar. Ja, exakt. Ja, det är ju dumt. När man kan lyfta över sådär. Och det här var ju hytten. Vad var den? Ja, jag hade ju tänkt att bygga allting själv, men jag hittade han för en 500 bara någon mil härifrån, så jag får bara hämta han. Ja. Så då har jag bara smalnat in nederdelen. Ja. Än så länge är allting bara punktat för att veta om jag vill ha den så här eller om det behöver göras en justering. Ja, exakt. Ja. Nej, och jag ska försöka väl att bygga så att det ska vara hyfsat servicevänligt. Sådana där viktiga saker som att man kom till skogen och det är slutström. Ja. Ja, då ska jag ha ett batteri här fram. Så att det är enkelt att komma åt. Det ska inte ligga där nere
i gruva liksom, utan det ska vara bara enkelt att komma åt. Ja, det är framen det här. Ja, det blir som en framdel. Och sen om det blir bara att docka ihop med skogsvagn eller om det kommer hända andra saker, det får vi se. Det får ni se. Ja. Ja, men lite kul att få följa. Ja. Det måste jag säga. Men det är ju ett tag kvar. Ja. Det är ju lite jobb kvar innan han är fin och körbar. Men... Det är tid och pengar och material. Ja. Det är väl, sitter nästan ihop de 3 grejerna. Ja, och har man pengarna då har man ju inte tid. Och har man tid då har man inga pengar. Och det är liksom det är lite sådär. Så är det. Ja, men det här blir spännande att se fortsättningen på i alla fall. Nej, och nu hade jag ju tänkt att ha hytten och allting då efter hur framdelen är. Ja. Men när jag fick tag i den här hytten då kommer jag låta rutan vara lägre. Ja. Rent av säkerhetsmässigt, då kommer jag kunna se in i motorrummet. Ja, precis. Ja. Sen kommer man även få att värmen kommer att gå upp så att man kommer ju förhoppningsvis att hålla rutan renare av snö och sådana grejer. Och sen rent säkerhetsmässigt att skulle det börja på läka någonstans under huven så kommer man ju att se det så fort man tittar in under den. Ja, exakt. Sen kommer jag lägga all vikt i botten. Ja. Satsa på stor bränsletank för att det ska räcka någon vart. Öppna. Ja, det är bara att öppna det. Där. Stor bränsletank i botten och försöka få ner mycket vikt i botten så att han blir så stadig som möjligt. Men just nu är det gott om utrymme här i alla fall. Ja. Det kommer att bli lite halvtrångt att snurra runt. Men det ska gå i alla fall. Ja. Sen blir spakarna blir satt. Om man säger på 2 armar upp. Ja. Ventilpaketet på utsidan den här. Och så 2 spakar som man kan dra emot stolen. Ja. Så att man ska kunna sitta liksom rak i ryggen och ha så. Sen ska man bara putta fram dem när man vill kliva i ur eller snurra runt då. Ja. Åt det här hållet ska ju kran vara och vagn då. Hur lång blir han då totalt? Det vet jag inte. Den blir så lång som man blir. Ja. Ja, nej, men det här blir spännande att följa med. För det hänger väl på. Om det finns intresse att titta på sånt här. Så... Ja, är det någon som vill titta på spektaklen och konstruktionerna så då går det ju att visa upp dem. Ja visst, för du håller på med massa annat också som vi kanske ska titta lite grann på också. Ja, det går ju. Någon gång. Mm. Ja, nej, men vi får tacka för det här besöket. Tack själv. Så syns vi när vi syns. Det gör vi.